Så vad är det för data som Helsingborg har släppt öppet och fritt idag? Parkeringsplatser, detaljplaner, skolor, idrottsanläggningar och så vidare. Både det geografiska läget och kringinformation. Vad är det för kringinformation? Det kan vara till exempel antal parkeringsplatser på en parkeringsyta eller vilket år en viss detaljplan är antagen. Och är detta ny data som ni inte har publicerat tidigare? Nej, det är befintlig data som tidigare har visats i vår miljö på våra dator, men som vi nu väljer att släppa även som öppen data så att fler kan få nytta av det i sina system. Och hur kan andra dra nytta av den här datan? Andra kan dra nytta av det, till exempel kan det ju vara mäklare som är intresserade av att veta vilka detaljplaner som finns. Det kan även vara jag som privatperson som ska flytta och behöver ha koll på vilka detaljplaner som finns. Parkeringsplatser är väldigt intressant för att få information om var de finns, hur många det finns och vad det kostar. Och när kommer själva kartan, kommer baskartan som öppnar data i Helsingborg? Den jobbar vi aktivt med att öppna upp, så att vi hoppas på nästa år.